Ja, kära vänner. Det är en ny vecka. Det lackar mot jul. Det blir en jul full av hårda julklappar. Mm. Det beror lite på hur man tolkar det där med hårda förstås. Men ja, Donald Trump sa en gång att det är dags att återföra överraskningsmomentet i militära doktriner. Han lovade att göra det dessutom, hur det nu kom, så att inte det är en portalparagraf längre. I alla fall inte i verkligheten. Det kan man fråga sig. Vi ska se om vi kommer närmare svaret på den frågan idag. För vi skriver den 5 december 2012. Och det är första dagen, vardagen, på den här veckan alltså. Ja. Och då är det som alltid i början på veckan dags för ett måndagsmys. Ja, vi vet ju det att det här med militära begrepp och militär terminologi, det är någonting som människor i allmänhet inte har någon sån här utpräglad uppfattning om. Av olika anledningar. Mm. Det kanske är dumt. Det moderna kriget är ju inte så mycket kinetisk militär verksamhet. Nej. Det är ju inte det. Man kan väl nästan säga att många begreppen är helt obekanta för människor som inte hann uppleva att göra värnplikten inom ramen för invasionsförsvarsverksamheten. Alltså när det kalla kriget fortfarande var en faktor. Mm. Det fanns en fiende att peka på. Mm. Sen blev det lite krångligare. Då fick man uppfinna fiender helt enkelt. Lite grann efterhand. Mm. Sådär. Geospatial är en term som bland annat används i militära sammanhang. Medan en geografisk position ofta förknippas med en longitud och latitud. Alltså det rikets triangelnät också. Ja, och därmed ger ett intryck av att vara en position i två dimensioner, så lyfter begreppet geospatial fram betydelsen av en geografisk rymd också, det vill säga även höjd. Mm, det här med platsdata är ett annat begrepp man kan använda då i de här sammanhangen. Ja. Och det har med det här geofencingen att göra. Mm. Det är lite så. Det är svårt det där med begreppen. Ja. Det är verkligen det. Mm. Men först, som alltid. Mm. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha det största av tack för att ni hakar på Telegramtjänsten naturligtvis. Och att ni följer under på där och delar det här med Free People's Movement nu alltså. Mm. Det där är viktigt, viktigt här nu. Det handlar mycket om hur vi tänker och varför vi tänker som vi gör och så vidare. Det är liksom en rätt så avhängig, eller avgörande ska jag säga, del i det här. Och det är lite av det som mäts också nu. Som de här artificiella intelligenserna, eller de här datorerna då, räknar på hela tiden. När de gör sina preferenskartor. Det där blir lite sådär, ja, vi kommer tillbaka till det, vad som med rätt så god sannolikhet utgör en, ja, markör för en brytpunkt. Det går kanske inte så mycket längre, och som en konsekvens av den typen av mätningarna har pågått liknande över hela planeten naturligtvis. Ja. Det är ju det alltså. Mm. Det handlar om ett folkbildningsprojekt. Mm. Jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det handlar om att det är grundat på en amerikansk stingoperation. Mm. Som är koordinerad globalt för att motverka den djupa staten. Ja, jag tänker så konstigt. Väldigt märkligt det här alltihopa. Ja. Det måste man ju ändå säga.
Och vi kan väl börja lite hemma vid då för att takta in på det här ämnet lite grann nu då. Och vi kan ju konstatera då att det här med Calcutta, det verkar vara liksom en ändå hela tiden. Det är ju konstigt det där när Bodil Hansson tar dit kinesiska delegationer och förhandlar om de mest strategiska förträngningarna för strategiska varor och information i Sverige. Och säkerhetspolisen säger ingenting. Är inte det konstigt? Lite konstigt är allt. Det är nog, det känns nästan som någon har sagt åt dem att hålla näbben alltså. Det är väl lite åt det hållet då. Kan man nästan tycka. Och i Sundsvalls tidning idag så står det så här. Det är en helt vanlig onsdag, det är sent på eftermiddagen i april 2020 när Skifus styrelse strålar samman på Storgatan 22 i Sundsvall. Alla vet på mötet att de har ett viktigt beslut att hantera. En skandal hotar att brisera och det vill man tydligen inte ha då. När de sedan skiljs åt efter ett möte som varit 1 timme och 40 minuter har de fattat beslut som fortfarande 2,5 år senare väcker frågor. Så hade de inte koll på det då, tror jag. Det var liksom ingenting de visste eller förstod skulle komma. Eller så, vad gjorde de det här för? Det är ju konstigt. De som har geofensade sparkcyklar och allting. Mm. Man kan plocka upp den här informationen på de här telefonnumren sen alltså och se vad de har pysslat med då bakåt i tiden, typ så här 6 år direkt då. Nu är vi ner på 2014 då. Nej, plötsligt. Mm. Det måste bli en väldigt massa samtal som de fick tag i fatt på där. Ja. Konstigt alltså. Och ser hur de här enheterna har kommunicerat med varandra. Det blir, måste vara små riktiga små tjusiga små nätverk liksom. Mm. Ja, man vet ju inte. Eller? Skifuhärvan har hittills, alltså hittills. Mm. Med fet text också. Lett till 2 polisutredningar och flera kommunala utredningar. Men fortfarande är många detaljer i händelseförloppet höljda i dunkel. Ja, vad ska man säga egentligen det där om det? Ja, kommunala utredningar får inte göra kommunala utredningar längre. Då måste polisen göra allting helt plötsligt. Ja, det är ju konstigt. Den stora frågan är alltså varför Skifus styrelse inte polisanmälde sin vd utan istället i strid mot reglerna lät honom säga upp sig med goda vitsord och fallskärm. Jag tror nog att vi kan börja räkna lite smått på att det här kan få någon form av nationell signifikans, för att inte säga som Sergej Lavrov sa att Ryssland förväntar sig att den svenska regeringen och svenska staten backar upp Kubal och Oleg Deripaska. Mm. Kan ha varit säkert när han kommer på sig. Kan ha varit kanske, ja. Men man vet ju inte alltså så noga. Och som sagt, lät honom säga upp med goda vitsord och fallskärm. Det var ju ingen dålig liksom. Från det ena till det andra då liksom. Jaha. I en intervju efteråt underströk Skifus styrelseordförande Johan Nikola att även han tyckte det var att en tidigare vd var en skicklig yrkesman. Ja. Ja, det kan man ju kanske tycka då. Beror ju på vad man tycker han ska göra på jobbet naturligtvis. I helgen försvarar styrelsen sina beslut i en debattartikel i Sundsvalls tidning. Men det finns fler frågetecken kring vad som skedde. Nu kan Sundsvalls tidning berätta att en lekmannarevisor som hade kommunfullmäktiges uppdrag att hålla koll på Skifu aldrig informerades om de missförhållanden som hade upptäckts i bolagen. Nej, jag visste ingenting om anklagelsen säger mot Peter Klemin. Det fick jag reda på via media, säger en Järf där då. Modigt till Thomas Järf. Mm. Och ja, först 4 månader efteråt kallades Thomas Järf till ett styrelsemöte där korten lades på bordet. Men då hade Sundsvalls kommun redan beslutat om ansvarsfrihet för vd och styrelse. Ett beslut som nu bedömdes försvåra kommunens möjligheter att kräva skadestånd av den tidigare vdn. När Sundsvalls tidning visar mejl, frågar Skifus styrelseordförande
Johan Nikola, varför lekmannarevisorn inte informerade, och frågar då varför inte lekmannarevisorn informerade om misstankarna, lämnar han den här skriftliga svaret: ja, det borde inte ha kommit som någon överraskning då lekmannarevisorn, just för att det ska vara fullt informerade, erhåller styrelseprotokollen. Om det inte hade distribuerats före pressmeddelandet beror det på att den korta tid som förflöt mellan styrelsens beslut och bolagsstämman, skriver han. Ja, Sundsvalls Tidning har läst styrelseprotokollen. De är kortfattade och kryptiska. Ingenstans i texten framkommer att bolagets vd är misstänkt för någon form av oegentligheter. Nej. Och då har man inte ens kommit till det här P-huset mitt emot centralstationer, för där lär det ju ha varit en del också. Mm. Och det lär det ha varit fler än så, alltså, men bara för att ta ett närliggande exempel till stationen, alltså, som var en av de här riktiga succéerna som vi snackade om förra gången. Alltså. Ja, frågan är också om misstankarna var kända för kommunens ägarombud vid bolagsstämman. Den personen, João Pinheiro, som representerar kommunens aktie vid stämman, är numera avliden. Och därför går frågan till Åsa Ulander, Socialdemokraterna, som själv hade full insyn i misstankarna i egenskap av styrelseordförande i Skifes moderbolag Stadsbacken. Jag vet faktiskt inte, säger Åsa Ulander. Nej, hon är mycket noga med att poängtera att det var Skifes styrelse som ägde frågan mot de misstänkta. Om de misstänkta oegentligheterna och vad som skulle hända med vdn. Hon säger sig ha fullt förtroende för hur man hanterar den här frågan. Ja, man tackar. Man tackar. Nikola får samma fråga och ja, jag har iakttagit att om något kriminellt uppdagas senare kan ansvarsfriheten upphävas, skriver han i ett mejlsvar till Sundsvalls Tidning, och öppnar därmed för att det kan bli lite annorlunda i de här frågorna. Och det i sin tur kan man väl nästan utgå ifrån redan i fall, tror jag. Jag tror nämligen att den här herr Klemin, alltså. Mm. Som sagt, Bodil kommer nog ut på fötter. Mm. Om hon har varit dum eller dum, det är frågan. Mm. Det är frågan. Det är frågan. Uppsåtet är det som skiljer. Ja, styrelsen hade i alla fall förlorat förtroende för honom, men man gjorde ju samtidigt bedömningen att det inte fanns tillräckligt mycket att göra en polisanmälan, och det ska ju till mycket för att man ska gå emot de auktoriserade revisorernas rekommendation och inte bevilja någon ansvarsfrihet, säger Åsa Ölander. Tycker du att Skifes styrelse är kompetent att avgöra om det ska göras en polisanmälan? Ja, absolut. De gjorde ju den bedömningen att lita på deras omdöme när de senare fick reda på vad som hade hänt, för att de beslutade om att polisanmäla då i några delar. Det skulle dröja 8 månader innan polisanmälan gjordes, och frågan som hänger i luften är varför inte expertmyndigheten på brott, polisen, larmades redan när styrelsen först informerades om de misstänkta oegentligheterna. För hade de utrett det där och funnit att det var inga oegentligheter, hade det spelat någon roll? Nej, det kanske är bättre så, ja. Men det gjorde man inte av någon anledning. Vad kan det vara för någonting då? Ja, vi läser vidare och ser. Så här förklarar Johan Nikola den här saken tidigare. Vi gjorde en bedömning i styrelsen tillsammans med en jurist att det inte skulle räcka till en förundersökning. Det var vår uppfattning. Vi tyckte att vi inte hade tillräckligt bra på fötterna. Och frågan blir då, vem var den här juristen egentligen? Ja, när Sundsvalls Tidning återkommer till Nikola och ber dem förtydliga vem det handlar om egentligen, så får de mejlsvaret: alltså, vi har en styrelseledamot som är gedigen juridisk kompetens som också deltog i beslutet. Ingen externt anlitad jurist användes. Något namn nämns inte från Nikolas sida, men beskrivningen passar in på dåvarande styrelseledamoten i Skifu, Anders Odmark, Liberalerna, som till vardags i kammarrättsråd och vice ordförande i kammarrätten i Sundsvall. Han deltog vid beslutet, berättar han, men som vilken ledamot som helst. Så då kan vi ju kort, utan att lägga något i det här värderingsmässigt, kan vi ju säga så här: ja, vad skulle han säga oavsett vad det är? Det kan man inte förvänta sig. Att han skulle lägga sig ner och erkänna, det tror jag inte är fallet. Därtill tror jag han är lite förslipad. Men jag kan göra fel där också. Jag vet inte faktiskt. Men det lär vi få se nu. För nu blir det ju åka av här. Och vad är det för med den här liran då egentligen? Kan man ju verkligen fråga. Och
Var det han som stod för den juridiska bedömningen av de här uppgifterna som fanns på bordet då? Ja, själv säger han så här, nej. Att säga något om vad som räcker till en förundersökning eller inte ligger helt utanför mitt bekvämlighetsområde, säger Odmark och fortsätter. Jag satt i styrelsen som vilken styrelseledamot som helst och straffrätt som det här rör som ligger inte inom mitt område, säger Odmark då. Nej. Då är det väl någon annan då kanske, eller? Då bör man kanske få reda på vem det är då. Och finns det ingen annan? Då blir det liksom som en smittare. Då är det lite geofencing på gång igen här. Mm. Och vips. Så är i så fall rättssystemet i Sundsvall involverat i det här på ett sätt som man kanske inte hade tänkt sig från den djupa statens sida. Kan det vara så? Det kan det nog vara. Det ska vi inte utesluta förrän det är utrett i alla fall. Så mycket kan vi säga i alla fall. Och beslut och inte polisanmäla fick flera konsekvenser. Istället fick Peter Klemin tillfälle att säga upp sig själv med goda vitsord. Och vilket enligt hans anställningskontrakt skulle ha inneburit en uppsägningstid på 3 månader. Men så blev det inte. Istället hanteras frågan som har blivit uppsagd av arbetsgivaren. Vilket leder till uppsägningslön i 3 månader. Därutöver 10 månader avgångsvederlag. Totalt utbetalas 1,3 miljoner i uppsägningslön och fallskärm. 2 veckor senare beslutade Skifs årsstämma om ansvarsfrihet för vd och styrelse. Vid årsstämman närvarade Skifs hela bolagsstyrelse. Samtliga ledamöter kände till de misstankar som riktas mot vd. Några veckor senare efter att Peter Klemin lämnat Skif då och larmat styrelsen om ytterligare missförhållanden i bolaget. Revisionsfirman KPMG får i uppdrag att göra en ingående granskning av fakta som då alltså i stort redan var kända av styrelsen. Kostnad 977 000 kronor. Jaha. Det där kanske inte är någon höjdare om vi säger som så. Jaha, och ytterligare 6 månader sedan ligger KPMGs granskning klar då polisanmäls vdn utifrån misstankar som till stora delar alltså var kända för Skifes bolagsstyrelse redan han lämnade bolaget med fallskärm. Ja, det är lite konstigt det här alltså. Mm. Och det är ju som sagt, vi räknade ju upp, det är inte någon liten historia det här alltså. Statsbanken har också i efterhand beslutat att misstanke om oegentligheter ska polisanmälas i syfte att öka transparensen och kontrollen över hur skattemedel används. Men då växer ju frågan omedelbart, alltså hur kommer det sig att någonting så in i helvete självklart? Inte har genomförts. Och då växer ju nästa fråga. Vad fan? Kan det vara så på fler håll? Är det här liksom ett fönster på något sätt? Något vis? Är det riggat? Är det ett Sassman-fönster? Finns det en följd? En konsekvens? En händelseutveckling? Som kommer i ljuset av verkligheten? Som en konsekvens av det här då? Är det så också? Alltså, jag vet inte. Men skulle det kunna vara tänkt så? Ja, trots allt där, när det gäller strategiska förträngningar och så får man nog säga att E14, järnvägen, alltså sträckningen ost-västkust på Sverige, bort till Trondheim alltså. Och Atlantkabeln, Atlantfibern där. Det är ju 3 hyfsat viktiga strategiska förträngningar, det får man nog fan säga alltså. Ja, jag vet inte. Det kan vara rena turen eller oturen kanske, rent utav. Jag är inte säker riktigt på vilket det är alltså. För tur vet jag vad det är i alla fall. Så är det ju. Och det är ju märkligt att det ska behöva bli såna här dramatiska prylar. Är det inte det? Jag tycker nästan det alltså. Samtidigt som det här händer det något konstigt. Ja, Swedbanks tidigare vd Brigitte Bonnesen som åtalas för grovt svindleri och röjande av insiderinformation begär nu 10 miljoner i ersättning för sina privata försvarare. Det var ju en rätt så saftig summa skulle man kunna säga. Ja, ja jag vet inte. Och kostnadsräkningen har lämnat in Stockholms tingsrätt. Rättegången mot Swedbanks tidigare vd Bonnesen alltså har avslutats nu. Och nu begär hon ersättning för advokatkostnader totalt
2305,5 timmar, alltså det är 8 miljoner spänn då. Och närmare bestämt, nej, 8 miljoner 69 250 kronor före moms alltså. Och det är ju rätt så mycket pengar. Det är nämligen Swedbank också som betalar det här och betalar ersättning för försvarsarvodet då. Och ja, och utlägg då. Banken får i sin tur täckning för kostnaderna genom sitt försäkringsbolag. Brigitte Bonnesen har förbundit sig att begära ersättning för sina rättegångskostnader och återbetala eventuell ersättning till Swedbank AB. Mm. Den totala summan för yrkandet för arvode uppgår alltså till 10 086 kronor. Mm. Eller 10 865 062 kronor. Så. Ja, som sagt, Bergenstein och Samuelsson och skriver att arvodesnivån är skälig och pekar på att målet rör sig komplicerade ekonomiska och rättsliga frågor och erfordrar särskilt kvalificerad kompetens och erfarenhet. Alltså, vilka krav är alltså med råge uppfyllda i det här sammanhanget, såsom komplicerade ekonomiska och rättsliga frågor samt extrem massmedial bevakning, och det får man kanske hålla med om. Kostnadsräkningen är sparsamt beskriven, vilket är ovanligt i denna typ av handlingar. Och det här är värt att notera nu. Alltså, försvaret förklarar detta med att Swedbank AB av advokatetiska skäl har intagit ståndpunkten att man inte vill ha del av de här detaljerade arbetsredogörelserna eftersom det skulle ge banken en icke önskvärd insyn i Bonnesens försvar. Förlåt? Okej. Det är lite lustigt. Vi delar den bedömningen och den kvarstår alltjämt, åtminstone tills lagakraftvunnen dom i målet föreligger. Alltså. Åklagarna Ted Murelius och Thomas Langroth, den sedermera brukar förekomma i olika sammanhang, ja, som har föreslagits att yttra sig om kostnadsräkningen, uppger dock att det inte är möjligt att yttra sig över kostnadsräkningen utan en mer detaljerad beskrivning av utfört arbete. Åklagarsidan hemställer därför att försvaret föreläggs att inkomma med en komplett arbetsredogörelse i målet. Ja, det handlar väl om det där, var lite grann som det här med John Durham, va? Var det inte det? De har varit ju frikända, men det handlar om att få in de här vittnesmålen på något vis i den rättsliga hanteringen, i rättsprocesserna, så att det blir rättshandlingar av det som sedermera kan användas på något sätt. Det här verkar kunna smitta av sig på något vis. Det verkar också så där, lite samma tema där som Skifu på något vis. En någon nivå upp kanske, men samma grej ändå alltså. Mm. Försvaret ska inkomma med svar på åklagarnas yttrande senast under morgondagen. Vilken lång förberedelsetid då. Mm. Ja. Ja, det var ju konstigt. Det var ju konstigt. Man kanske gjorde så för att få upp det här i ljuset av verkligheten. Kan det vara så? Mm. Det kan man ju tänka sig. Och nu har vi som sagt överraskningsmomentet. Vi har den här geospatiala datan. De här människorna, eller vad man ska kalla dem för, i Ukraina som företräder Ukraina på vad som ska föreställa vara en reguljär kinetisk militärverksamhet. Alltså, som inte är någon reguljär kinetisk militär verksamhet utan är något jävla legoknäkteri. Mm. Ett gäng lirare som åker runt jorden och krigar mot betalning och ja, gör övergrepp på civilbefolkningar här och var. Va? Heter man inte ISIS och Al-Qaida ena dagen så heter man Azov-bataljon eller något annat nästa dag. Det verkar vara ett bra gäng. Hur får man stopp på den där verksamheten? Man säger åt dem att sluta och sen händer det inte så mycket mer. Nej, eftersom kulissen gäller ju då att det är länder som krigar mot länder så är det ju oerhört svårt att liksom... De finns ju liksom inte registrerade på det viset av ganska lättförståeliga skäl med avseende på den målsättningen och syften de driver verksamhet med. Det kan man ju fan tänka sig. Mm. På tal om vart tar alla pengarna vägen? Som går till Ukraina. De ska ju ha lön de här.
Det där är ju fantastiskt alltså. Och nu föreligger uppgifter att det är 104 robotar i nytt ryskt luftangrepp. Ja, och de här lirarna då som är i stridszonen, de är ju i alla fall på något vis ska ge sken i alla fall att vara i närheten av ryska förband, och i alla fall inom räckvidden för ryska förband nu tydligen. Men luftrummet verkar de inte ha så stor koll på, nej. Det verkar ju gå smått med det alltså. Under morgonen har inkommit rapporter och flyglarm i hela landet alltså. Bara sådär. Och ja, jag vet inte. Vad sa de där? Vad anledning till det där? Neutralisering alltså. Avnazifiering. Komma till rätta med biokemiska labb och vapenfabriker. Är det konstigt? Är det konstigt? Är det konstigt det här med att Sverige har globalister som finns i de här sammanhangen? Det är ju jättekonstigt, eller inte ett skit konstigt längre. Enligt obekräftade uppgifter till The Guardian kan det röra sig om 104 robotar från totalt 13 flygplan som är i farten nu i de här sammanhangen. Man röjer alltså inga eldställningar på... Ja, för indirekt eld här nu. I det här skedet. Utan man kör precision här helt plötsligt. Nu. Ja. Vi får väl se vad det blir av det där. Men det verkar som att Donald Trumps ord håller på att bli lite bevingade. Det är någon form av överraskningsmoment som kommer här. Det är ju det. Och det här flaggandet med den här invasionen som ska komma. Och ja, väldigt märkligt alltså. Det var, undrar om det var så liksom i världspressen innan D-Day där i Normandie. Att Adolf Hitler kunde läsa i tidningarna vad det här skulle ske någonstans och sådana här prylar. Ja. Å andra sidan kan man väl säga med, ja... Adolf Hitlers arbetsbeskrivning från sin finanssida eller sin finansierande sida, så kan man väl nästan tänka sig att ja, det blev vad det blev helt enkelt. Ja. Så. Och det här är ju naturligtvis jättespeciellt. Det är ju bara så. Reguljär militär verksamhet alltså. Och det kan aldrig vara ett överbetyg ur ett folkbildningsperspektiv. Och där har vi dagarna. Ja, till ära här då. Ja, 150 missiler på väg mot Ukraina sägs det vara nu då. Och hur mäter man då? Det här handlar om ett folkbildningsprojekt, så vad har det med varandra att göra här? Jo, då blir det ju då, man gör ju någon form av skattningar av de här preferenskartorna. Är det läge för det här? Går det för långsamt? Går det för fort? Kommer det här hålla med den strategiska planeringens tidtabell? Alltså missar vi tåget på perrongen då helt enkelt? Om det går för sakta? Det kan man ju fråga sig alltså. Ja, det där är ju lite sådär märkligt alltså. Och det ligger väl lite grann i farans riktning just nu att det blev ett IG på det här senaste. Det här lilla memet som man körde då, det känns som att det kan vi nog nästan utgå ifrån att det blev. Det här med att man, ja, så att säga, tog sitt födelsår och sin egen ålder och la ihop dem, och så fick man slutsiffran 22 då. Man skulle bli grymt orolig om det blev något annat, om man säger som så. Men problemet i det här, det är ju att, ja, att inte inse att summan alltid blir siffran på det innevarande året. Det kan man säga så här, det blir förmodligen inget stort VG i vart fall inte. Det var inte en VG-varning på det alltså, eller möjlighet på det var det inte. Ja, det var ju helt jävla värdelöst alltså. Och beklämmande och... Jag har inte kommenterat det där då, av det skälet. Såklart inte. Så, alltså det där är... Och sen skylla och peka på dem då, som är numerologer, och ta fasta på det här. Ja, det är ju inte just så jävla mycket bättre om man inte talar om varför. Men det är ju liksom lika korkat det och det här med pekandet. Alltså, jag med dem. Ja, men du verkar inte så jävla smart själv heller, du. Sådär. Nej. Och var så säker alltså att just den typen av
värdeladdning och signalverkan noteras av den artificiella intelligensen. De mäter oss nu alltså. Hur fort kan utvecklingen gå fram? För den är planerad. Ja, den kan ju inte gå fortare än vad vi hänger med, eftersom vi måste så att säga ha en förståelsemässig uppbackning av det som sker. Vi måste utgöra det alltså. Och då måste man göra såna här mätövningar. Ja, och det här blev väl inte så där in i helvete bra alltså. Så nu luktar det alltså spelväxling till mera påtagliga reguljära former. Och det ser vi då till exempel i Ukraina. Här och nu. Det verkar precis som att på annat håll så tycks det finnas vissa idéer om temat i ja, samma anda då. Och det handlar ju då naturligtvis om USA och den amerikanska militären. Och vi har ju i, ja jag vet inte, men en evighet i alla fall, så har ju vi sagt att de har fuskat så mycket som kan såklart. Alltså i alla sätt, och hitta på några nya också som ingen hade kommit på liksom. Mm. Så är det ju absolut alltså. Men ja, militären har ju alltid funnits där bakom. Och som vi har sagt, vi har ju hoppats då att vi ska slippa. Det är att upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning ska så att säga ta det här i hamn under ordnade former med ett litet sådär stick i ryggraden, så känner liksom det där. Jag sa ju trots allt det här med överraskningsmoment och militär verksamhet, det låter ju liksom inte exakt som folkbildningsprylen liksom. Men frågan är nu alltså, är då världen globalt sett, är den mogen för då någon form av militärverksamhet som inte blir uppfattat som rena jävla militärkupper? För då är det kört också om man inte har befolkning. Men naturligtvis, de här datorerna räknar mycket, mycket bättre på befolkningars preferenskartor än vad någon annan kan göra helt enkelt. Det är bara så. Och där behöver väl inte vara så där jätteoroliga kanske. Men ja, det är ju naturligtvis trevligt om det går så med så lite friktion som möjligt, ska jag väl säga också. Och paniken är ju alltså rätt så stor nu inom de djupa staten. Alldeles, alldeles, alldeles säkert. Och yvigheterna vet ju liksom inga gränser faktiskt. Och Elon Musk gör ju sin del i det här, kan man väl blygt säga då, och angående det här med Twitter till exempel då. Mm. Vad innebär det där nu egentligen? Och det innebär ju liksom att de här plattformarna som entiteter har ju varit liksom den djupa statens projekt hela tiden, det vet vi ju alla numera. Och då har vi lyckas upplysa vidare om då, eller leda vidare i det här. Så det kan alla konstatera det, ja, men så är det ju liksom. Och då är det ju frågan om, ja, då ska vi byta då och så vidare, och då har jag poängterat några gånger att vi ska nog inte försöka värva nya spelare i det egna omklädningsrummet. Alltså det ger sämre effekter om man tror alltså. Det är inte alltid så framgångsrikt som man kan inbilla sig i vart fall alltså. Och det är lite grann av det här, samma anda i det här alltså. Jag är helt, kan garantera att det är, att slänga ur sig sånt där vi byter plattform. Ja, tyvärr alltså. Så kommer det också noteras att man gör det. Ja, men det är väl bättre att kämpa där slaget står då åtminstone. Och faller man där, så faller man ju med ansiktet mot sin fiende. Ja. Man faller själv utan bitterhet. Man gör så gott man kan. Man bedriver upplysning till ledning och vidare upplysning och ledning. Det gör man. Mm. Och när det inte går längre, ja, och då den djupa staten fortfarande är stark, ja, då går man under, trygg i förvissningen om att man i alla fall har gjort så gott man har kunnat för den goda saken, så vitt man kunde förstå det själv. Man var ärlig emot sig själv, rakt igenom. Det är det som gäller alltså. Det är inget annat.
Ja, och det här med valfusket, alltså, nu börjar ju Elon Musk plocka på ordentligt här. Alltså, och naturligtvis är det ju alla andra grejer, det här med kvaxet och såna här prylar. Men det är ju liksom en bit ner på näringskedjan i de här sammanhangen nu. Alltså när vi så att säga börjar se att det ändå eskalerar med kinetisk militär verksamhet, då kan ju de hålla på att snacka vax bäst de vill då i den meningen. Alltså det är helt säkert att de i Ukraina som drabbas av de här grejerna är föga intresserade då. Och när han har tillgång till hela Twitter nu så drar han fram alla fejkkonton och annat som påvisar fusk och oegentligheter. Alltså. Och politikerna har officiella konton som allmänheten kan se, men också fejkkonton, alltså där de kommunicerar ostört och kan prata om allt det, ja, så att säga, oegentliga eller moraliskt tvivelaktiga som de omger sig med. Alltså. Och ja... Han har också tillgång till politikers och andra personers privata kommunikation, alltså. Det kan ju säkert kanske lite pinsamt för många också nu. Och dessutom så har man ju då geofensat allt det här i 10 miljoner år, eller geospatial data eller platsdata då, för den här telefonen, så kommunikation i olika sammanhang då. Och det gäller ju naturligtvis också även för de här människorna i Ukraina. Så är det ju. Så det är ju liksom, och om man ska vara ärlig då, eller om man, det ska man ju vara, men lite mer krass mot sig själv då, säga så här, men tror man på allvar då liksom att ja, de har inte liksom lyssnat av det här hur länge som helst och som kartlagt det här hur mycket som helst. Alltså, och det var väl ändå så här att om nu den militära delen i det här klev in rent, ja, så att säga, praktiskt operativt då, i samband med valet då 2016, där 3 november. Och det här börjar ju då liksom en mera öppen modell på utförande, alltså. Han sa ju öppet vad han skulle göra och sen så drain the swamp och så vidare. Så här. Det var ju mera klart inriktat och det var ju liksom ingenting som fäste ändå i västerländska medier. Vi kommer ju inte nog ihåg, det är inte ingen snack om liksom, om det har stått flest gånger i Aftonbladet, Expressen, Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter att Donald Trump är orangehårig och dum, alltså, än om att försöka reda ut vad den här frågan om den djupa staten, vad är det för någonting? Finns det en sån? Eller så? Finns det någon korruption som är organiserad på något vis? Om vi tar då exempel som vi tar idag, så här, tycks det finnas då en organiserad form av korruption i Sundsvall till exempel, Calcutta, alltså, där politikerna, hela kommunstyrelsen har gaddat ihop sig och dessutom tycks det ingå, i alla fall per muntlig utsaga då, ledamöter ur kammarrätten där. Men när blir det organiserat egentligen det här, om de känner till det och ändå gör på ett sätt som de inte borde? Vad är det för någonting då? De gjorde det för att vara då? Gynnar de själva på något sätt eller här? Hur många andra anledningar kan det finnas att man väljer att göra på det viset? Vad kan det handla om det här? Det handlar om folkbildning. Det handlar om att människor ska se, uppleva, förstå, känna, välja att förändra sina egna känslogrunder. Nej, kommunen är inget bra, alltså. Det är fan ställt bortom alla rimliga tvivel. Det är ingenting. Det här måste man ju liksom göra om och göra rätt. Och kan det vara det som är meningen? Kan det vara det Bodil Hansson håller på med förresten, by the way, alltså? Verkar farligt det där med att investera i Sverige ifall det går till på det här viset. Verkar ju jättekonstigt, alltså, om kommunerna håller på det här sättet. Det kan ju inte finnas en jävla kommun, för det skulle ju kunna vara så att det här faktiskt finns i flera kommuner än Sundsvalls kommun. Ja, vi kan väl säga också så att Timrå kommun får nog gå för samma, och möjligtvis kan Ånge kommun komma med på en liten bara. Det är Ljunga verkligen där. Ja, men så liksom. Ja. Det sitter liksom i bergmalmen nästan. Inte i färgen eller tapeterna eller sådär på husen. Nej, det är nog mer än så. Det är djupare liksom.
Djupt går kärlen här i Nord, tror jag faktiskt han. Ja, och sanna mina ord i krig och politik som har fördärvat vår jord. Det är Vertov, va? Här är den sköna sommaren. Tror jag är en bra låt att kunna som svensk faktiskt. Men, ja. Jaha. Det är, ja. Jag vet inte. När man ser det här nu och framför sig, att Donald Trump har ju rätt när han säger, och vi befinner oss i ett utan motstycke skakande territorium alltså, och naturligtvis är det så, gräver man upp all korruption som finns och ser, eller så mycket man har förmåga till i vart fall, så man vet att man klarar av att hantera, ja då hamnar man väl på ett ställe där man aldrig har varit förut, det tror det var så alltså, och ja, det betyder att vi alltså, utan motstycke, ett onormalt handlingssätt måste vi hantera det här med alltså. Och han bygger upp åtgärdssidan och menar alltså att det finns bara ett sätt att angripa de skakande fakta som ligger framför oss i det här alltså. Och det blir alltså tolkningen genom att det blir militären alltså. Och där har man alltså mätt då den allmänna medvetenheten i den delen. Det är för jävla trögt att inte fatta att man lägger till sin ålder på sitt födelseår, så hamnar man på det innevarande året om man lever alltså. Det är för jävla lusigt alltså. Det måste man, och att utgjutas över de som inte förstår det. Nu inte jag utgjuter mig, jag beklagar att det är så alltså, för jag gör ju det jag gör i det här också. Och jag kan väl säga så här, jag ser det inte som något litet misslyckande i den delen alltså. Det gör jag inte. Jag trodde i min enfald att igen alltså, lite krygervarning nästan på det här alltså. Ja, lite krygerfeeling i vart fall. Ja, jag vet inte, som sagt, det här är stort alltså, sån omfattande kriminalitet och tvivelaktig moral att det finns ingen annan väg ur det här då. Och jag vet inte, det är viktigt att majoriteten av befolkningen ändå förstår vad allt det här handlar om alltså, som backar upp de här insatserna som kommer. Och vi har ju sett den där i Myanmar som någon form av liten förlag. Alltså, verkar det bli så nu onsdag torsdag sägs det då att den brasilianska militären ser ut att kunna agera här till som någon lite mer tydlig, för det är det största landet i Sydlatinamerika där. Till ytan. Och det där är ju lite konstigt. De har börjat städa i favelerna också. Vad konstigt. Men det finns ingen svensk verksamhet som är på något vis styrande för de här länderna, som tur är alltså. För det hade ju inte blivit korrumperat säkert. Ja. Och skulle inte allmänheten känna till förutsättningarna, då är det liksom, ja, då är det fara och färdigt, då är det lätt alltså, men den bedömningen gör alltså datorerna i form av de här preferenskartorna. Sen, ja, må det vara så att det inte hela världen då, för att vi springer bort oss som befolkning betraktat på den här typen av larviga övningar som är bara egentligen mätövningar på det viset. Hur reagerar folk på det här liksom? Jag menar, folk som reagerar känslomässigt och tror att det är rymdöde, Rothschild och judiska konspirationer och hej och hå liksom. Ja, de är liksom, ja. Men det var då man kommer ju alltså hamna i en schattering där man i princip räknas som inte allmänt tillräknelig ändå då. När man är ju uppenbarligen affekt och så. Och man tänker inte klart, man tänker inte kallt. De flesta vet ju liksom att den egna åldern lagd till födelsåret blir det innevarande. Det är ju som inte så här, det är inte kryptiskt svårt. Det är det inte. Det är nästan lite lätt faktiskt. Ja, och ja, sådär. Och vi ska veta att de militära underrättelsetjänster har alla data alltså, alla uppgifter, all dokumentation över allt vad de här kriminella har gjort. Alltså det här är ju ingenting man har underlåtit på något ställe som har någon form av signifikant avgörande betydelse alltså. Det har man inte gjort, det är helt säkert. Och om man då ska ta Mike Pompeo på orden, så säger han ju så här då att ja, Sverige, eller vad säger man, Ericsson är ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse. Och möjligen kan han ju liksom mena vad han sa den gången också. Och sen tror jag det är lite grann det här med när man tog befäl över Ericsson från
Department of Justice. Det var nog liksom, många av de här grejerna hänger samman alltså, även om man försöker bortse från det från många håll alltså. Mm. Och det kommer ju nu naturligtvis, ja, trollfarmerna och så vidare, de är ju vad de är då i det här, men de, trots allt är det så här, man behöver liksom inte tycka så mycket om människor som beter sig på det där konstiga, så man kan liksom nästan skita i det. Ljuset från verkligheten kommer ju ändå nu, och de spricker och det kommer synas vad de har sagt. Det är ingen idé att sudda på Twitter som politikerna gör. Jag antar att Anders Lindberg är tillsagd att han ska sudda för att det ska bli tydligt, till exempel. Mm, vad det här är för någonting. Och att Facebook och YouTube inte skulle gå samma väg som Twitter i det här. Det verkar svårt att tro. Det verkar svårt att tro. Mm. Och TikTok, är inte det liksom det här med ByteDance och är inte det lite Nils Chen och sådär? Ja. Det är lite konstigt alltså. Och Börje Svagård och Alibaba också, vad konstigt. Ja, men det är Jack Ma där alltså. Och Josef Tsai. Mm. Ja. Men det var någonting med borgmästarens råd där i Shanghai, tror jag. Det var lite andra såna här grejer med Nils Kända. Han kände nog Jakob, tror jag, lite. Wallenberg alltså. Ja, det kan vara så faktiskt. Men han var ju också dessutom på Nasdaq. Det ska man inte heller glömma bort. Nej. Så är det ju alltså. Och ja, det är en dramatisk vecka som kommer. Mer dramatisk än den förra. Ja. Men nu vet du fan alltså. Nu är det jul igen. Ja. Mm. Och ja, vad gör befolkningen då? De lär sig att hämta upp information från andra källor då än de här etablerade som blir bedömda som värdelösa och tappar all, så att säga, opinionsbildningsmässig signifikans. De blir liksom obsoleta. De blir meningslösa. Ja, och hörde vi fake news då rapportera om det här som hände på Twitter? Ja, men det var väl Tucker Carlson på Fox liksom. De har inte så mycket mer. Cervenka försökte ju lite grann sådär, men det är ju en artikel, vi kommer till den snart här. Och ja, vad ska jag säga? Det är mer eller mindre pinsamt alltså. Och man kan väl säga så här att det man väntar in då, det är att man ska ha ett tillräckligt underlag för militär intervention, och samtidigt måste man liksom mäta ut vad är motstånds inom befolkningen, vad är liksom insiktströgheten skulle man kunna säga att man möter. Och börjar man skicka ut sånt där som, ja, den egna åldern från födelseåret betraktat blir det innevarande året, och ja, stora delar av befolkningen går bet alltså. Ja, det är klart. Då, ja, men jag kan väl tänka sig att det blir lite svordomar i alla fall. Det får man ju ha överseende med. Ja, så jävla nöjd kan man inte vara alltså. Men vi ber om ursäkt för att vi inte har gjort så gott. Vi har gjort så gott vi har kunnat. Och ja, det har vi ju inte gjort heller. Så vi får nog fan be om ursäkt ändå för det. Alltså, vi har väl kanske sovit en minut längre än vad vi, ja, var nödvändigt helt enkelt. Eller något sånt där, jag vet inte. Och dessutom gäller ju då, så att säga, det här med, ja, Hunter Biden i USA. Alltså, vad har man hållit på med där egentligen? Och då ser man heller ingenting i svenska medier om. Mm. Och det är ju liksom har varit klart hur länge som helst. Mm. Men nu blir det ju jättesvårt när det kommer upp. Alltså, jag är ju rätt säker på att när John Durham håller på med en massa grejer som har med Hillary Clinton och det där att göra. Mm. Och det har öppnats det här Sassman-fönstret. Det har liksom plockats ut exakt så mycket som måste plockas ut för att öppna nya fönster, för att ta in nya processdelar i det här rättsligt. Ja. För att, ja, dränera träsket så mycket det bara går. Och det här pågår alltså även globalt. Och här i Sverige har vi det här riktiga jävla praktexemplet alltså. I Calcutta, där man har uttryckt alltså att man använder sig av geospatial data för att hålla reda på sparkcyklarna. Mm. Men inte till något annat överhuvudtaget. Samtidigt som man har en muthärva som inkluderar hela kommun,
ledningen och så vidare och så vidare. Och numera även finns det indikationer på kammarrättsdeltagande i det här. Och det handlar om det, alltså Sveriges viktigaste strategiska förträngningar, en av de tre punkterna som ska försvaras då av militär med kinesisk verksamhet. Men jag vet inte, är det otydligt det här på något vis? Är det någon som tycker det egentligen? När man lägger upp det så? Nej, jag tror inte det. Faktiskt. Ja, och det här har ju hållit på en bra stund. Och det går ju inte så fort alltid som man tänker sig. Det är bara så alltså. Och det här med Hunter Bidens laptop. Det, ja, Hillary Clinton, Barack Obama, FBI, Justitiedepartementet och så vidare alltså. Det här är mycket speciellt nu alltså. Mm. Och alla vill ju inte höra talas om det här, det ska man ju ha glasklart för sig. Alltså. Det är så också, faktiskt. Och naturligtvis, djupa staten har ju inte sådär jättemycket att göra i det här. Alltså. Och vad gäller den här historien med de här nazistiska, ja, människorna då, färgade nazistiska människorna då som var på middag hos Donald Trump där, så man ska nog inte ta den enkla lösningen i de här sammanhangen. Det kan ju vara så att det finns lite djupare liggande skäl och mer strategiskt genomtänkta planläggningar i rörelsen nu här. Mm. Men meningen är alltså att det ska bli bästa möjliga för alla. Det är så. Annars är det liksom godnatt. Ja. Och ja, det är hållhakar och det är muter och det är det gamla vanliga alltså. Och ja, man säger från Elon Musks sida att han är i anledning av att han drar fram de här hemska sanningarna från Twitter, att Twitter har varit med om att stödja våldfusk i flera andra länder. Vi kan inte föreställa oss att det har hänt i Sverige faktiskt. Nä. Och med tanke på hur Andreas Cervenka sågar Twitter idag då, så ja. Ja, ja, och så. Det är väl vad det är då. Mm. Ja, frågan är om han fattar vad han har gjort eller inte. Mm. Ur ett större perspektiv. Nu börjar man känna liksom, ja, lite vitriolstank där alltså. Mm. Ja. Verkar det gå söderut för den. Ja. Men det får vi väl se om han har så att säga arbetat med det här eller inte då. Det återstår väl att se alltså. Min uppfattning i alla fall att han inte sliter lungorna ur sig för att säga ifrån. Och det har han väl sett på film också antar jag. Sådär. Och ja. Man får väl säga att eftersom valet visar sig innehålla så mycket fusk och bedrägerier, så är det ju liksom anmärkningsvärt att Biden såg till att CIA och Kendra åkte ner till Brasilien och mutade flera tjänstemän så att den här Lula kom ut ur fängelset. Alltså där han satt ja, för något senare var då med i presidentval alltså. Jättekonstigt alltså. Bara in från ut från Finkis och så blev han president liksom. Ja, jag vet inte om det är tydligt på något vis eller om det är jävligt otydligt. Det kan man ju fråga sig i den meningen. Faktiskt alltså. Och befolkningen är ju inte imponerad. Och militären är inte imponerad. Så där verkar det ju nästan vara spantat och klart. Alltså bordläggningen verkar sitta på också. Nu sjösätter man skutan vilken dag som helst ser ut som. Men det handlar ju som sagt i folket. Ändå mer så går det ju bara liksom av sig själv. Men nu kanske det behövs lite hjälp på traven då. Det återstår väl att se. Men som sagt, ja. Det var väl inte så där jättelyckat det här med åldern och födelsåret alltså. Det var nog en liten boom helt enkelt. Mm. Ja, ja, ja. Och militären i Brasilien flyttar nu en hel del materiel då till olika områden runt om i Brasilien för att hålla det här stabilt då. Och man kommer alltså inte börja skjuta utan man så att säga backar upp den protesterande befolkningen med sin närvaro istället. Och det var förmodligen vad som kommer hända i USA också då. Det kommer ju inte gå till den liksom handgripliga vägen då, så att militärkuppsvarianten alltså. Nej, det kommer det inte att göra. Och de som kommer då försöka stöka till det här, det är de gamla vanliga betal
Det är alltid betal människor då i bakändan på det här. Det är konstgjorda folkrörelser helt enkelt. Ungefär som Legoknäktarna som nu är reguljära till namnet. Mm. Ja, det är ju lite speciellt. Och det här, vad som händer i Georgia till exempel, eller vad som händer i Arizona, det är ju vad det är alltså. Och vi har ju sagt att BB-39 måste gå före för en sån cool båt då, även om de inte gjorde ett skit stridsmässigt alltså. Det var en riktig fleeting bean-kärare där alltså. Ja, nu visar det sig i alla fall att i e-mail som har läckt ut får veta att den här Katie Hobbs då i guvernörsvalet i detta val har haft det i sikte sedan 20. Hon har backat upp av CDC, FDA, Anthony Fauci och många andra organisationer. Dessutom censurerar Katie Hobbs alla inlägg på sociala medier om valfusket 20 som kom till henne. Och hon försökte desperat att stoppa Elon Musk från att köpa Twitter. Hon misslyckades och nu exponerar Elon Musk allt hon ville dölja. Och Department of Homeland Security säger att inrikesterrorismen kan ta fart nu som en konsekvens av det här. Och det finns våldsamma grupper som är beredda att skapa kaos och våldsamheter för att få ut sin frustration över den situation som USA befinner sig i. Ja, vilka kan det vara då alltså? Och det är som sagt, det är Black Lives Matter och det är BLM och det är neonazister och det här då. Det är samma liksom hela tiden. Det är lite speciellt kanske man kan tycka då. Och som sagt, militären har sin ed gentemot konstitutionen och befolkningen i det här. Det är ju lite speciellt då när man har överbefälhavare som brukar vara president. Och hur det är med det där rent rättsligt just nu, det återstår väl att se. Men så att säga, spelordningen ser ut som den gör nu helt enkelt. Och läget ser ut som det gör. I så mått då. Ja, och Hillary, hon sitter väl inte så där jättebra till då, kanske man vill säga sådär. Det visar sig att när Sam Bankman-Fried sitter inte heller så bra till. Han gav $1 miljard till demokraterna då. Det var ju inte heller så där jättelite kanske. Sådär. Och ja, vad ska man säga? Vad är det här? De här pengarna för någonting egentligen? Vad är det för tillgång? Vad består den av för någonting? Kan man fråga sig. Den består av människors förtroende och ingenting annat. Faktiskt. Någon kommer att hedra någonting i koppling till det där. Ryssland pekar ut Sverige när det gäller kvinnors säkerhet i Maria Sakarova då, som blir recenserad av Marcus Oskarsson. Ingen del av parterna behöver närmare presentation för den delen. En är kanske något mer moraliskt tvivelaktig än den andra dock alltså. Och använder dessutom jättemycket mer mascara och eyeliner och sådana där grejer. Och det är inte Maria Sakarova alltså. Nej. Ja, men det är klart. En talesperson för det svenska folket kanske, den svenska befolkningen. Det är ju, som sagt, det är en operation i Ukraina igång idag alltså. Ja, och tittar man på en lägeskarta i det här, var förbanden befinner sig, vilken typ av verksamhet som bedrivs och så vidare. Och har man inte förstått nu att det här ser ut som en kittel? Ja, men så alltså. Och ja, jag vet inte. De här som lämnade och gick över Dnepr där, gick för sig själva. Vad kan det vara för några? Det är för svårt att veta. Men det verkar ju vara tjänstefel från i alla fall den ryska underrättelsetjänsten och förmodligen några andra också då. Som jag vet, jag har förstått saken, så är Ramzan Kadyrovs boys då, eller förband, de är väl i den här trakten någonstans. Så jag har förstått det så i alla fall. Ja, de var nog tidigt på bollen när det gäller ISIS, det kan vi vara rätt så förvissade om skulle jag säga. Skulle det möjligen kunna vara på så vis att det skulle även kunna gälla i det här fallet?
Och så skulle man kunna säga så när de lämnar och där då och sätter en ukrainsk flagga på den sidan som är närmast Ryssland då, på Dnepr då alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Vad skulle det kunna innebära för någonting? Liksom, det blir väl lite som tack för kaffet, boys. Vi drar. Då måste man säga så här, det måste finnas en rätt stor uppgivenhet bland de som blir kvar där när några knallar mot Ryssland lite sådär på måfå i spridda skurar eller verkar byta och promenera mera. Verkar inte så. Då ska man kunna säga att det här skedde häromdagen då. Om det var igår eller? Möjligen förrgår kanske. Då skulle man nästan kunna säga i det läget att då kan man ana att det kommer någon form av militär intervention i något sammanhang här nu. Skulle man kunna säga, då kom det ju. Det är ju lite udda. Eller inte alls udda. Nej. Man kan säga så här, även om man har ett bra betalt som leoknäkt eller sådär så, ja. Vad sa han om de här förrädarna? Bland på kvarstarna på platsen. Och nu verkar de instängda. Kan de svälta ihjäl? Eller så kan man mala ner dem med artilleri. Och nu kan man börja med alltså pinpointa. Med antingen flygplansartilleri eller luftbutartilleri och robotar. Ja. Det handlar ju inte om ytbekämpning sådär alltså. Så det är ju vad det är helt enkelt. Spännande. Jaha. Vad ska man säga om Edward Snowden som har blivit rysk medborgare då? Ja, han åkte ju utomlands en gång i tiden och hade med sig massa information. Admiral Rogers skickade väl ut Edward Snowden. Och har man inte förstått tidigare än nu? Ja. Att det här är koordinerat mellan de krafter som bekämpar den djupa staten i Ryssland och de krafter som bekämpar den djupa staten i USA. Ja, då tycker jag att man ska stanna upp och tänka efter ordentligt faktiskt. Nu är det bara vad det är alltså. Nu är det bara vad det är alltså. Och ja, han släppte ju det här som var då med Swedish Kings of Cyber War och allt det här. Och någonstans så Sverige har liksom hamnat tacksamt utanför med avseende på hur uppenbart inblandade vi ändå har varit i det här alltså. Vi och vi liksom. Ja, i den meningen att vi inte gjorde någonting åt det för att förhindra det. Det får man nog säga. Det ansvaret kommer vi inte undan helt enkelt. Och nu blir alltså Edward Snowden rysk medborgare. Ja, vad ska man säga? Vad ska man säga? Tror han aldrig mer vill åka till USA, tror ni det? Det tror jag han vill. Ja, han kommer kunna göra det också dessutom. Hur skulle det gå till? Skulle de på något vis bli sams då, Ryssland och USA? Ja, hur skulle det gå till då? Ja, hur skulle det gå till? Kanske de redan är sams egentligen. Och resten är teater för att hålla kulissen vid liv för att kunna röka ut den djupa staten på djupet till sin fulla omsättning och omfattning. Ja, skulle det kunna vara så? Jo, det skulle det kanske kunna vara faktiskt, jag tror det. Ja, ja. Och som sagt, Carrie Lake, hon tackar Elon Musk för att klargöra sanningen för hela världen alltså. Och det här riggade valet 2020 alltså. Och Big Tech då tar marschorder från, ja, vänstern då, och det där är ju vad det är alltså. De flesta av er vet ju vad jag tycker om det där med att hålla på och tala om att det är olika vingar på den här fågeln, men det är för fan samma fågel för helvete liksom. Ja, det är inte så att republikanerna saknar korruption. Nej, så är det inte. Men som sagt, det är anpassat för att få effekt i rådande klimat allting, det måste man också förstå nu. Och i det fallet ska man helst inte skylta med att man inte förstår att ens ålder börjar räknas från året man föds då, så att säga. Och det är väldigt ovanligt att man har någon annan ålder än den man har i nuet.
Men det... Ja, ni förstår själva hur det är nu alltså. Jaha, och FBI samordnar då den här stora tekniska censuren inför valet 2020. Och det säger då statsåklagaren i Missouri. Och också ett jävla coolt slagskepp för övrigt alltså. Mm. Och den bärbara datorn innehåller information om Hunter Bidens utlandsaffär som verkar tyda på försök att sälja tillgång till hans far som var vicepresident. Och ja, FBI är ju vad det är och det är CIA också, och vi brukar ställa frågan, vad fan ska vi med dem till? Och då menar vi också implicit alltså, vad ska vi med de svenska underrättelsetjänsterna till och har de pysslat med överhuvudtaget genom åren som har varit under förra århundradet till exempel. Ja, nu kom de ju inte så här förrän 30-talet i och för sig, men i alla fall inom öppet organiserad form, men då dök det ju upp med Adlercreutz och gänget där då. Finns att läsa om i Wille Magrells. De där kan han inte mörka så gärna. De delarna, de är bra, har de i botten också kan jag säga. Och ni kan alltid titta på den här spionfabriken som innehåller delar ur det där också. Mm. Och vidare så har man kommit på nu också att man kanske ska ha knarkhundar inom kriminalvården. I alla fall förstärka de här då. Och ja, jag vet inte. Nu kommer man på det. Vad säger det här för något? Det är som Skifus kommunstyrelsen där i Sundsvall och Skifus. Säger man här då liksom att man har av någon anledning som inte ens kan vara oklar då tidigare valt att bete sig på ett sätt som inte håller knarket borta? Varför har man gjort så? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Ja, det är intressant att se hur det här egentligen blir när hela den här djupa staten-historien försvinner alltså. Och det känns ju alltså som att Twitter är någon form av lite game changer, alltså en vattendelare, en växling i det här också. Mm, det blir en annan, eller ett annat perspektiv och en annan sekventiell utveckling nu alltså. Mm. Hur länge kan de hålla på då? Hur länge härdar de ut? Ja, det kan man fråga sig. Det kan man fråga sig. Oroligt är det nog i alla fall. Jaha. Och så grindväktaren tar alltså ton då. Och jag vet inte vad man ska säga om det. Sällan har popcornmaskinerna gått varmare än sen Elon Musk tog över Twitter. Det är nästan skamligt kittlande att se någon medvetet elda upp anseende och förmögenhet i realtid. Men nu är jag, om det nu är det han håller på med eller vad han håller på med. Elons fanboys anar en genial plan. Ja, man får väl säga att ja, grindväktaren sorterar väl in sig i den schatteringen där man så att säga har svårt att räkna ut vilket år man hamnar på om man tar sin egen ålder och utgår ifrån året man föds. Alltså, vilket år det kan bli då alltså. Han hamnar i den schatteringen alltså. Klart alltså är att Elons flörtande med extremister har fått annonsörerna att fly Twitter, inhandlat för 450 miljarder kronor, går raskt mot konkurs. Sen har Teslas vd gått över till att twittra på heltid, av bolaget i värde sjunkit med 3000 miljarder kronor på börsen alltså. Ja, jag vet inte hur man ska säga det, avnoterat i och för sig, men sådär. Mm. Det enda som är trist med föreställningen är att den är irrelevant. Twitter är något av sociala medievärldens svar på en papperstidning. Bara 10% av svenskarna uppger att de använder plattformen minst en gång i veckan, mot 62% för Facebook enligt rapporten Svenskarna och internet. Bland unga i Twitter kallar det en dansbandsmusik. Vad vet Andreas Cervenka om sådana där saker? Han verkar vara liksom, jag ska säga, lite anti-nattklubb helt enkelt. Så kan jag säga att han verkar vara. Ja, men i alla fall då, så jag vet inte här. Är det huvudsyfte, eller är Twitter huvudsyfte, eller är Twitter verktyget? Är Twitter slutmålet, eller är Twitter Sassman-fönstret i big tech-sammanhang?
Det kan man ju fråga sig. Klarar Cervenka att avräkna ut det? Jag vet inte. Om man inte klarar att avräkna ut det här med sin egen ålder och sitt födelsår till 22, ja, det vet jag fan alltså. Då är det känsligt. Då är det minerad mark för honom. Det tror jag. Ja. Ja, sådär alltså. Ja. Framtiden stavas TikTok alltså. Neil Chen och så alltså. Ja, de har 1 miljard användare runt om i världen. Snacka om att kineserna måste sitta klistrade framför apparaten, appen just nu, för att följa protesterna runt om i världen. Det var ett skämt alltså. Ja, från hans sida. TikTok finns inte ens i Kina. Det heter appen Douyin och kommer med fiffig extrautrustning som blockering av material som härstammar utanför Kina. Och en spärr som gör att användare under 14 år kan vara inne maximalt 40 minuter per dag. Det senare är intressant så är det bland barn som TikTok firar störst triumf, för 63% av svenska högstadieelever använder TikTok varje dag. I veckan presenterades affärssajten Blomberg ett skakande reportage om minst 15 barn under 12 år som dött i stryplekar som de snappade upp på TikTok. Och det är extra anmärkningsvärt som lägsta tillåtna åldern på TikTok i 13 år alltså. Ja, jag vet inte. 17% av lågstadiebarnen, de är på TikTok varje dag i Sverige då. Och medan andra sociala medier använder teknik för att se till att barn stängs ut av TikTok, avstått enligt Blomberg. Jaha. Ja, det där med TikToks algoritmer, ja, jag vet inte TikTok överhuvudtaget. Jag har under ganska lång tid hävdat, jag tror inte TikTok finns kvar så länge. Men det visar sig ju faktiskt. Och mycket på TikTok är både roligt och harmlöst, men det känns också lite som YouTube cirka 2017. Den som söker på ord som judar föreslås tillägg som kontrollerar världen och är onda. Konspirationsteorier, exempelvis terrorattackerna 9/11 då, numera svåra att hitta på YouTube. De flödar fritt alltså. Aha. Ja, jag vet inte. Och det ägs av kinesiska ByteDance då, det här Neil Chen-grejer alltså. Och ja, amerikanska tidningen Forbes avslöjade i veckan att partiets propagandaapparat nu har konton med miljontals följare på appen som sprider material om amerikanska politiker och tar upp kontroversiella ämnen som delar USA precis på samma sätt som Ryssland gjorde före presidentvalet 16 alltså. Han går liksom lite all in i det här, och i somras avslöjade sajten BuzzFeed att ByteDance instruerat anställda att lyfta fram prokinesiska budskap i USA och sen studera kritik mot regimen, och att Kina kunde använda TikTok-data för att fysiskt spåra amerikanska användare i USA. Nu pågår en politisk debatt om TikTok ska vara tillåtet i landet eller inte. Ja, jag vet inte alltså. Det är ju märkligt alltså. Faktiskt. Ja. Jag vet inte. Ulf Kristersson och allt det här. Det, ja. Och kineserna med sin hårda kontroll och sitt... Ja, det där är konstigt alltså. Det är mycket konstigt. Ja. Och hur är det med det här med Facebook och de här då? Det tycker ju Cervenka är liksom väldigt sådär. Ja, det är viktigt, mycket större och sådär. Alltså. Ja. Men tänk om det är så alltså, att det är ett sånt här satsmanfönster det här då. Skulle det kunna vara det? Jag vet inte. Man skulle kunna tro att någon skulle kunna kommit på att man skulle göra så. Jag vet inte. Det är speciellt alltså. Ja. Och Twitter är alltså irrelevant alltså. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Mm. Framtiden stavas TikTok. Mm. Jag vet inte om man säger så, om man ska se det som signifikativt för sig själv och sin egen framtid kanske. Det spelar liksom ingen roll. Alltså, det där blir ju inte bra alltså i så fall. Det blir det ju inte faktiskt. YouTube där 17. Det är svårt alltså. Mm. Ja, det där är ju märkligt alltså. Faktiskt. Det verkar riggat alltihop alltså. Det känns som techjättarna har varit under kontroll otroligt länge alltså. I det dolda på något vis. Mm. För till syvende och sist är det ju så här. Den som styr transmissionen styr det där. De är inte värda någonting alls.
Har de ingen telekominfrastruktur, då är det liksom inte mycket att ha alltså. Nej. Så det här blir ju lite av en nonsensfråga överhuvudtaget. Och det kan man ju säga att det borde man ju kunna fatta på en gång. Och när man försökte göra det gällande någon gång för länge sedan då, så där typ, ja, inte vet jag, 15, 16, 14, 15, 16, jag vet inte. Och det är väl kanske länge tidigare, 10, 12 kanske. Ja. Ja, då blev det jävligt tjurigt alltså. Då blev det jävligt tjurigt. Mm. Ja, ja, men det är ju som det är. Vi är inte här bara för att skapa glädje i den meningen i alla fall. Och nu vill då republikanerna i USA ha en då Big Tech Investigation. Mm. Ja, man får ju börja liksom där. Det går ju inte att säga liksom att det är det här gänget som har kört hela tiden och styr allt. Mm. Och om inte man håller käften så stänger de av strömmen också för säkerhets skull. Mm. Det duger ju inte. Då kommer ju alla undra, vad i helvete har ingen gjort något? Det är ju, och de här som vi håller på här, de har ju inte sagt ett jävla ljud om det här. Så de kan vi för fan inte lita på. Det är ju ingen idé att rösta på något annat. Det finns ju inte på en karta liksom. Folk måste komma till vattnet själva också. Man kan visserligen leda vatten, eller hästen dit för att dricka, men ja, som sagt, de måste dricka själva. De måste. Mm. Så är det. Ja, som sagt, det börjar inom oss själva. Och vad ska man säga? Jag tror vi har sagt allting som finns att säga. Den meningen. Så man, Patentverket, amerikanerna, som sa att liksom, det kunde, kunde de lägga ner nu, för det fanns inget mer att uppfinna då i början på 1900-talet. Mm. Och det kan man ju kanske ha lite synpunkter på så här. Ja. Och nu kommer det massa uppgifter här. Alltså, ja, det värsta är inte lögnerna i valrörelsen här alltså. Och ja, nu kommer det fram då, som en sån bild som säger att han tycker att det är medierna som bör fundera över den flitiga journalistiska användningen av ordet löften, och Paris kan faktiskt inte mer än att försöka uppnå saker, påminner han. Nej, men det är väl helt sant. Men det gäller väl för alla människor i allting. Så jag vet inte om det är en särskilt originell tanke på det viset. Men ja, det beror väl på lite där med ord och värdeladdning och så här då, som, så där. Lite halv speciellt. Ja. Och som sagt, Donald Trump, han säger att Hunter Bidens laptop är en skam då för hela Biden-familjen också, och speciellt för Joe då. Och det är ett bevisat faktum, och det kan ingen förneka. Och ja, all den här fakta som nu kommer fram, alltså det är verkligheten. Och ja, det bara är så att han skulle aldrig ha kunnat bli president. Eller han kunde aldrig bli president. Nej. Nej, men så är det ju. Faktiskt. Och så att säga, allt, det är ju allt det här valfusket oräknat alltså. Mm. Det är ju lite sådär speciellt. Ja. Och det står ju på ordentligt alltså, och Bankman-Fried tänker då vittna inför representanthuskommittén där då, i det här. Och det blir väl ingenting bättre av det, kan man anta då. För det där känns ju som att det är riggat rakt av då, genom hela. Och svensken blir alltså mer skyldig i de här dumheterna, som till exempel med det här med postkodlotteriet och sådär skit, och den här jävla Rickard Olsson då sådär. Mm. Ja, det är ju lite sådär, får man ju säga. Han heter väl det, han längre. Jag tror han, eller Rickard Olsson, han från Gävle förresten, tror jag förresten. Är det inte så? Jo, jag tror det. Ja, mm. Ja, ja. Och ja, man kan väl hoppas då, som sagt, att det, trots den här ganska tydliga indikationen på att vi är mitt i vändningen här då idag. Så ja, att det går under ordnade former så där, alltså att det inte blir några så jävla, det är klart att det måste hållas på mattan alltså, det får inte segla iväg här nu, för nu är inspirationen, nu flödar inspirationen här för att göra destabiliseringsinsatser alltså. Mm, så är det. Och ja,
det där är ju bara som det är i den meningen. Och man säger från EU:s sida att man tar och slänger på lite pristak på rysk olja. Ryssarna är inte helt överförtjusta och kommer inte att sälja olja till länder som deltar i den här typen av muntrationer. Nej. Och jag är inte exakt säker på hur det ska kunna vara oklart längre, men det måste man tydligen ta i någon slags jättesmå steg här, som jag vet inte varför man ska behöva ta dem överhuvudtaget alltså. Ja, som man bäddar får man ligga liksom. Och ryssarna har ju liksom rätt så mycket lägre produktionskostnader än på annat, och så här blir ju lite konstigt alltså i den meningen. Det måste man ju faktiskt säga. Ja, sådär. Och det här taket kommer ses över varannan månad för att anpassa sig till marknadssituationen med en övergångsperiod på 90 dagar efter varje förändring alltså. Ja. Det där är ju som det är. Det ska vara förbjudet att tillhandahålla direkt eller indirekt tekniskt bistånd, förmedlingstjänst eller finansiering eller finansiellt bistånd i samband med handel, förmedling eller transport, inklusive genomföringar från fartyg till tredjeländer av råolja eller petroleumprodukter som har ett ursprung i Ryssland eller som har exporterats från Ryssland, förtydligade EU i det här då. Och ja, som sagt, det är folkbildningen då alltså. Det är ju det. Och som sagt, det beror på vilken regim man har på landet och så, och vi vet ju inte heller det. Och det är som sagt en enorm massa information i flödena om de här jävla laptopen och så vidare och så där. Men intellektuellt sett så är ju det där stendött nu då. Och som sagt, om Twitter är så här illa, så ja, då kan man väl säga det kommer inte bli bättre alltså när det gäller Google, YouTube och Facebook. Nej, det kommer inte att bli alltså. Det kommer att bli helt annorlunda i det här. Och då är ju de traditionella medierna som opinionsbildande kraft, de är ju helt döda när det här slår igenom. Och det slår ju igenom nu alltså. Och det här är ett Sassman-fönster med Twitter alltså. Meningen är att man ska komma åt de andra genom. Ja, det är ju spännande. Stopp för kärnkraften i flera länder naturligtvis. Efterfrågan är ju vad den är naturligtvis när det är kallt. Så det är inte mycket att snacka om. Och det här med prisbildningsmekanismen för energipriserna. Det är vad vi sagt, det finns ett producentled. Det finns ett konsumentled, det finns en ledning, det finns någonting mystiskt som ser ut som en säck. Den hoppar och puffar och ryker och frustar och sådär. Och sen kommer det ut någonting i en ledning här som går bort till konsumentledet. Och där har priset förändrats alldeles förfärligt alltså. Och det här är alldeles för svårt fortfarande. Och det finns olika perspektiv på hur man angriper det där, men ja... Det är planerat det här alltså. Sådär. Men man kan ju tycka är lite segt sådär, hålla på med det också. Sådär. Jaha. Och vidare då så... Ja, runt om hela jorden pågår ju det här på det viset alltså nu. Att folk börjar vakna. Folk reagerar. Folk reflekterar i det här. Och folk börjar inse att nej... Det här är helt bedrövligt alltså hur det har varit. Vi har liksom varit, ja. Vi har haft stolgångsockupation så länge så, ja, vi vet inget annat helt enkelt. Och ja, man får väl anta att en sån som Elon Musk är lite mer vidsynt i de här sammanhangen. Och han tycker nu att det här är... en strid för framtiden av civilisationen, eller för civilisationerna. Och om det fria ordet är förlorat till och med i USA, så ja, då blir det bara tyranni som ligger framför oss. Och det kan man väl säga ett hyfsat kvitto ungefär på att säga,
eller omskrivning på att säga så här, där kommer kraften i det här kommer slå in från USA. Och så är det ju naturligtvis. Och jag tror vi har haft en ägarkoncentrationsfråga uppe på agendan i Sverige, för den är så in i helvete så att säga koncentrerad här så det liknar ingenting, va? Nej. Och ja, men som någon sa också, det var på Zero Hedge då, att det här med det finns ingen familj liksom som kan jämföra sig i makt med familjen Wallenberg i de här sammanhangen. Och då är det, då räknar man bara i Sverige alltså. Och det är inte precis ja, Sverige där de är värsta pesten för befolkningen. Det är ju på andra ställen. Som sagt, och vi har någon idé om att vi har det faktiskt jävligt bra då. Och så, och befolkningen mår bra och så vidare och så vidare. Ja, sådär. Ja, och som sagt, Lady Charles ska väl krönas i vår, står det, men jag vet inte fan, alltså det där kan vi tagga ner nu, alltså det hinner rinna rätt mycket vatten under broarna innan alltså, någon sån viktig grej kommer i fråga. Jag vet inte om det är något sådär rättsligt eller juridiskt krav att man är krönt liksom. Corona liksom, koronering. Annars är den där coronan Edlin, va? Svensk, 41. Corona runt solen, ja. Rocky, 15 ronden. Donald Trump. Man ser hur det kan bli, alltså. Ja. Och lite grann kan man väl nästan tycka det här med Hunter Biden och hans dator i det här läget, alltså. Ja, Twitterpersonalen ska liksom grillas inför kongressen då för censurering av den här Hunter Biden laptop-storyn då. Ja, det är ju lite udda, så det är alltså en jävla kraft det läggs på det där. Ja, det vill fan till att det fyller kostymen sen alltså. Jag menar, det är ju ja, den mediala kraft som nu läggs på att exponera det här förhållandet med Hunter Bidens dator. Det är ingen liten kraft. Nej, det är ju inte det. Som sagt, vi hoppas att man har från datorernas sida och datorernas håll räknat rätt i den meningen alltså. Och ja, herr Orbán ska vi säga snarare i Ungern. Han tycker att EU ska väl inte skicka några mer pengar till Ukraina. Och det får man nästan anse är någonting som inte stabiliserar relationerna i EU. Det får man nästan misstänka. Jag tror att det kan vara så att EU lite på, det ska hända något med EU, jag är inte säker på vad. Alltså, och kanske med NATO också då, till exempel. Och sådär. Ja. Jag vet inte, kan vara så. Roten till det onda och Sykes-Picot där igår ute vid havet och så. Med roten till det onda. Så här. Han ville härska genom söndring. Fransmännen föredrog härska genom söndring som metod för Mellanöstern då. Alltså, som kom, gav det då 100 års helvete alltså. Ja, konstigt det där alltså. Som sagt, det gäller ju att veta var man kommer ifrån och om rörelserna passerar nuet alltså. Om man ska veta var man är på väg någonstans, då vet man ju inte det liksom. Då går ju bara tiden, man vet inte var man ska hamna. Man har inte klarat att extrapolera då liksom. En tangent genom två punkter. Sådär. Ja. Faktiskt alltså. Och Benjamin Netanyahu säger att antisemitism är den äldsta sjukdomen. Ja. Och den har fått extra liv här nu i internetåldern. Fanns det inte en sån här någonstans Wilhelm Marr, va? M-A-R-R, va? Med någon form av kopplingar till Deutsche Bank och sådär, tror jag det var. Hade inte han någonting med antisemitbegreppet att göra? Var väl liksom någon form av ja, vad var det egentligen? Kanske man kan kolla det på den här bloggen då som ni
brukar besöka. Men kolla, söker utan att Vilmar. Ja. Kan nog vara så. Alltså det är liksom rena... Det är ju inte ens någon... Jag vet inte, man kan inte säga... Det är ju inte någon riktig kuliss på det viset eftersom det står utantill vad det är för någonting. Så det, eller innantill. Så det är ju lite udda i det här läget. Det måste jag uttrycka. Faktiskt. Och ja, Tesla har en ny dieseltruck. Eller tre gånger kraften hos en dieseltruck. Men, ja, och den kan köra 50 mil alltså. Mm. Det där är mycket konstigt med de här elbilarna och allt det här. Faktiskt. Och hur långt tog det förresten innan de här ukrainska legoknektförbanden var infiltrerade av intressen som motverkar djup? Det tog det lång tid alltså. Eller var det redan... Jag brukar ju snacka om det där med det två lirare som ska göra någonting som ställer, eller har möte ute i läskiga skogen och så bakom ett sten och så hoppar upp en tredje gubbe. Så det vill jag ha med om. Det är ungefär så alltså. Att inte Ramzan Kadyrovs underrättelsetjänster skulle ha lyckats infiltrera ASO-bataljoner och annat alltså. Nej, så är det inte. Så är det inte. Och att de tänker sitta kvar när man börjar precisionsbomba. Mm. Ja, det är ju sådär alltså. Hur mycket är 30 000 man tror jag det är som är instängda nu. Det är ju rätt många. Jag vet inte hur många som traskar över och satte upp den där flaggan på andra motsatta strandkanten på Nepe där. Mm. Paasikivi, han måste tycka att det här är fantastiskt alltså. Det är ju fantastiskt alltså. Jaha, och som sagt, Katie Hobbs sitter väl där hon sitter och hon har hållit på med avsuddat Twitter-poster poster också där och ja, kryptovalutor som Bitcoin och Ethereum har sjunkit oerhört i värde. Det som förut betraktas som en lönsam valuta att investera i och handla i har nu lämnat användarna i stor osäkerhet. Och SVD har samlat 5 röster om Bitcoin och jag vet inte vad man ska säga. Det är en påhittad valuta, säger SVD näringsledare. Och vad är alla andra valutor då? Jag är ju liksom köra de här argumenten med pengarna igen. Det känns ju som att... Ja, inte att vi står och stampar. Det känns nästan som ett baklänge som vi länge har hållit på med det där. Och ja, det bygger på förtroende, annars är det ingenting. Nej, något annat finns inte. 1 och 0 i datorer var vad de är. De sitter inte någon fysisk koppling till något annat och sådär. Nej. Och den här bikupementaliteten kommer att utvecklas till någon form av intelligent liv i vad som kommer nu alltså. Och ja, det är det här med crosslinking of tweets and speed of tweets all improve alltså. Mm. Ja, kan det vara så att det här är liksom ett sånt Sassman-fönster? Ja, det återstår ju att se alltså. Det återstår att se verkligen alltså. Mm. Jaha. Och vidare då så det här med bank-ID. Vad har bank-ID med våra identiteter att skaffa? Och det kan man verkligen fråga sig. Och det är lite konstigt det här med hur det har varit då. Och man har i Svenska Dagbladet en artikel om det här. Och historien bakom det här då. Då kan man tänka sig då att man kan ju dra en parallell historia samtidigt. Alltså samma tidsförlopp eller samma tidssekvenser då sådär. Så kan man tänka sig så här, men om vi då säger att det här med pengar är en sån här grej, för det är någonting man kommer fram till i det här resonemanget, i den här artikeln, att det kanske är så här då att om det skulle vara så att pengar på något vis styr ekonomin alltså, och att ekonomin på något vis påverkar politiken, så alltså, om det skulle vara så hypotetiskt här, så kan man ju säga så här att ja, du har säkert det här med skuldmättnad någonting med någonting att göra. Så det tror jag. Ja, och i Sverige använder vårt digitala bank-ID sammanlagt över 17 miljoner gånger om dagen. En hel del av de här användningarna handlar inte om penningtransaktioner utan kontakter med vårdinstitutioner, skolor och myndigheter. Bankernas grepp om vår identitet har blivit så vardagligt att det inte märks längre. Nej.
Detta uppmärksammas sällan i det samhällspolitiska debatten. Även om Anna Kinberg Batra, ansvarig för betalningsutredningen, nyligen efterlyste införande statliga legitimation i en debattartikel i Dagens Nyheter 16.11. Vad den politiska lösningen blir, det återstår ju att se. Alltså. Men hur kommer det så egentligen att banken som identifierar oss när vi agerar som patienter, föräldrar eller medborgare? När och varför blev våra pengar och våra officiella identiteter sammankopplade? Vill man söka förklaringen får man gå längre bak i tiden i 2003 då ett bankkonsortium lanserade den digitala tjänsten BankID. Bankernas roll som identifierare börjar nämligen betydligt tidigare. När jag flyttade till Sverige på 1990-talet för första gången och skulle skaffa mig ett bank-ID eller ett svenskt ID-kort, en handling som symboliserar min nya plats i världen, fick jag veta att jag kunde göra det på banken. Det lät konstigt. I det land i Östeuropa som jag kom ifrån utfärdades identitetsbevis av myndigheter och det var en liten bok av papper med en massa uppgifter inskrivna. Ny information om yrke, anställningsförhållanden, akademiska och andra titlar fördes in i allt eftersom. Däremot inte att man var kund i en bank. Även pengarna har genomgått en förvandling från papper till det digitala. Det är sådana identitetsbevis av papper, inte minst förstås passet, som har fokuserats på när historiker har tagit sig an identitetsdokumentationens historia. Och det är en historia om statlig byråkrati, folkbokföring, militär organisation, gränskontroller, polisiär övervakning, men också om nationell identitet och om urskiljande av icke önskvärda element i samhället. Man kan tolka dessa dokument och tillhandahålla tillhörande register som statens sätt att se sina invånare och att göra dem läsbara, med ett begrepp lånat från historikern James Scott, Seeing Like a State. Från 98. I Sverige var statskyrkan genom sitt ansvar för folkbokföringen en viktig aktör och kyrkoherdarna utfärdade pappersintyg som kallades för prästbetyg. Flyttningsbevis och åldersbevis fick användas för vardaglig identifiering för väl in på 1900-talet. Prästbetyget illustrerar tydligt att identitetsbevis var och är och vad man kan kalla moraliska teknologier. Vem som utför dem, vilka uppgifter det innehåller, läskunnighet, vandel, religionstillhörighet eller om de utfärdas i mannens namn, men gäller en hel familj. Allt kan det kan förstås som historiskt specifika sätt att göra samhället läsbart, inte minst ID-handlingar sätter upp mallar för hur människor kan uppfatta sina egna och andras identiteter. Dessa papper var också minnesdokument där ändringar, tillägg, stämplar infördes. Än idag berättar vissa pass en historia om resor, flykt och flytt alltså. Och den amerikanska mediehistorien Craig Robertson har skrivit om hur den dokumentära identifieringsregimen som växte fram tillsammans med byråkratiska stater under senaste årtionden avlöst av en digital regim som till skillnad från den pappersbaserade regimen kommersiellt dominerad i alla fall i väst då. Inte bara identitetsdokument utan också pengar kan tolkas som minnesinstrument och moraliska teknologier. Moderna pengar är löftesbevis om ett överenskommet värde som kan lösas ut i framtiden alltså. Det där är ju lite, men det fattar ju ni alltså nu. Så det bygger liksom identitetsbevisen på förtroendet alltså, som systemet i stort alltså. Sedlar och mynt har ett värde eftersom vi litar på det som utfärdar de här. Och de är ofta stater och penninginstitutioner. Även pengarna har genomgått en förvandling från papper till det digitala. Någonting som sällan uppmärksammas är att både i pengarnas och i identitetsdokumentationens historia finns en fas i övergången mellan pappersregimen och den digitala regimen. Det är en period som kan förknippas med plastmaterialet. Det är under denna plastregim som ID-dokumentens och pengarnas historia flyter samman, inte minst genom plastkorten som har funnits i våra liv i 60 år och först nu börjar bli obsoleta. Ett svenskt exempel på ett sådant plastkort är bankutfärdade ID-kort som kom redan på 1960-talet. Att de svenska bankerna blir identifierade hänger ihop med stora förändringar i det ekonomiska vardagslivet och främst med löntagarnas omvandling till finanskonsumenter. Under 1960-talet, man kan säga att när kvinnor började jobba ungefär, så stod det
ut sådär. Vi kan väl prata om skuldmättan någon annan gång, men vi sätter den tidslinjen parallellt med den här helt enkelt. Under 1960-talet skedde en tyst vardagsfinansiell revolution när svenska affärsbanker började ta över hanteringen av löneutbetalningarna från arbetsgivarna. Löntagare fick nu sina löner via bankutbetalning, oftast till ett checkkonto. Över en natt kunde hela arbetsstyrkan i ett stort industriföretag bli checklönekonto i en affärsbank som tidigare ansågs vara en överklassinstitution. Visst, folk hade sedan tidigare sparkonton i sparbanker, men att betala med check och ha vardagens brukspengar på banken, det var nytt. Bankerna hoppades kunna sälja andra finansiella tjänster, resecheckar, målsparande, kreditmöjligheter och investeringar i fonder, också en nyhet på den tiden. Svenska löntagare blev alltså konsumenter av nypaketerade finansiella produkter och vill lära sig att hantera checkar och andra finansiella instrument alltså. Ja, det verkar som den finansiella sektorn växte där, och eftersom det var samma bas på den här då, i skuld då, men, ja, vad kan det bero på att man gjorde så? Ja, och fick lära sig hantera de här checkarna och andra finansiella instrument. Förändringen krävde nya kunskaper och slags mental omställning, som en dåtida bankman skrev. Ja, men det innebar också ett dubbelt kunskapsproblem för banken. Å ena sidan fick nu banken detaljkunskaper om vad människor gjorde med sina kronor och ören. En intim förbindelse uppstod mellan kund och bank, skrev en marknadsföringsexpert på Handelsbanken 68. Å andra sidan, hur mycket man än kände till om sina kunder, blev det omöjligt att känna igen dem. Ännu mindre visste butikerna om den som betalade med check verkligen var samma person vars namn stod på checken. På 60-talet fick man ibland identifiera sig med föremål som vigselringar eller jubileumsklockor med inskriptioner. Det fanns inte något bra system för vardagliga identitetskontroller. Passet var för värdefullt och otympligt för att bära med sig. Det dåtida körkortet var ett osäkert pappersdokument med obegränsad giltighetstid. Ett medborgarkort diskuterades i riksdagen redan på 40-talet, men för 2005, lite senare alltså, knappt. Ja, infördes det nationellt ID-kort i Sverige. Då som följde av det europeiska samarbetet. På 60-talet fick man ibland identifiera sig med föremål alltså. Ja, det där är ju liksom konstigt alltså. Det fungerade dåligt alltså. Ja. Det uppfattades som förnedrande och dåligt att behöva visa papper på vem man var bara för att få använda sina egna pengar. Det kan man ju fan säga alltså. Butikspersonalen drog sig för att göra kunderna arga. Checkbedrägerierna ökade och handeln utlyste checkbojkott. Lösningen blev att det här fotoförsedda ID:et alltså. Och då gjorde man någonting som hette ett aktiebolag som hette ABID-kort. Alltså de tillverkade med bankerna. Alltså, tillverkade ett identitetskort som bankerna utfärdade. Ja. Kortet försågs med det nya personnumret i början av 70-talet. Fick man sen alla bankkunder, i stort sett alla svenska, nya identifikationsdokument. Även det nya körkortet tillverkades av aktiebolaget ID-kort. För att få bort känslan av obehag så lanserades en kampanj med nyckelmeningen i Sverige alltså. ID-kort skyddar dina pengar. Som är räntebelastad skuld. Det sa man inte då alltså. Ja. Vardagliga identitetskontroller rättfärdigas nu med en uttalad koppling till människors privatekonomi. Det bankutfärdande ID-kortet kunde därefter användas för mycket annat i samhället och blev tillsammans med körkortet även det bankgodkänt, ett quasi-officiellt ID-dokument alltså. Men ett annat plastkort kunde också ligga i svenskarnas plånböcker vid den tiden. Kreditkortet lanserades i Sverige redan kring 60-talet och det var företaget Köpkort, ägt av affärsbankerna häpnadsväckande nog, som länge dominerade den svenska marknaden. Konsumtionskrediter var dock kontroversiella och det dröjde 70-talet innan kreditkorten spreds på stor skala, eller i stor skala heter det då. Den dåtida marknadsföringen ville tona ner kreditaspekten genom att kalla kortet för moderna pengar. Alltså kreditkorten benämndes också som plastpengar i Sverige liksom andra länder. Ja, Visakortet marknadsfördes till exempel i USA med orden "Think of it as money". Mm. Ja, jag undrar varför det var så alltså. Ja, vad konstigt. Det kommer liksom... Jag vet inte. Hände något där i början på 70? Hur var det med
skuldmättnaden? Mm. Hur gick det med expansionsmöjligheterna? Var det någon guldkoppling kvar där någonstans? Fanns det något val att göra något annat än vad som skedde sen? Nej, det gjorde det inte. Det var ju inte det alltså. Ja, det där är speciellt. Det tidiga kreditkortet sågs som ett förtroendebevis, ett slags ekonomisk legitimation. Det var mycket som gjorde kreditkort och ID-kort lika, utseende inte minst. Alltså, korten fick samma standardiserade mått och liknande teknisk utformning. Plasten bevarade aspekter av analoga pappersdokument med uppgifter synliga med blotta ögat, men det kunde också utrustas med digitala databärer. I Sverige tillverkade ABID-kort även kreditkorten alltså. Ja, ja. Också funktionerna såg ut att konvergera. Bankexperter tänkte sig omkring 70 ett universalkort av plast med foto som på samma gång skulle fungera som ID-kort, kreditkort, betalkort när väl onlinebetalningarna blev möjliga. Alltså. Och universalkortet skulle bli nyckeln till det finansiella informationssystemet som skissades och som kopplade samman banker, butiker, börsen och kommande hemdatorer. Framtidens ID-kort ersätter pengar, kommenterade tidningen Veckans Affärer 74, den tekniska utvecklingen. Alltså. Men det här är alltså som sker, det är inte planerat alltså. De hade ingen aning om att det skulle bli så här och någonting alltså. Så illa är det alltså. Så illa är det. Men det märkte vi nu på det här med hur gammal man var och så där, och vilket år det är år. Ja. Så där, att det blev som det blev. Det kan inte vara så svårt i det läget. Ja, det är ID-kort som jag kvitterade ut från min bank 95 berättar en historia om ekonomiseringen av vardagen. Även kreditkortsbranschen drömde så tidigt som på 70-talet om kort som samlade och förmedlade information om användarna. Fan, vad konstigt. Ett exempel är kreditkortsentreprenören Erik Linder som ansåg att den viktigaste produkten i hans företag inte var kredit och betalningar utan kunskap om kunden. Jaha, och människors preferenser och köpbeteende, ja, om deras identitet alltså. Men vilken rackare. Dessa var högt värderade bitar av information till den som ville sälja varor istället för kreditkort och köpkort. Talade Linder om kunskapskort och säljkort. Alltså, ja. Hans tankar utvecklades av andra under kommande decennierna och han sägs bland annat ha varit uppdragsgivare för IKEA Family-kortet introducerat 1984. Jag vet inte, är det ett mönster i allt det här på något vis? Här har man kommit till marknad av identiteter och det för långt före internet och övervakningskapitalismen har omskrivits i dagens sociala medielandskap. Plastkortet i den bemärkelsen att det var ett uttryck för marknadens, inte statens, vilja att avläsa människor. Nej, det kan man väl säga. I det här landet har aldrig staten haft någonting att säga överhuvudtaget. Det är faktiskt så. Pengar, kreditkort och ID-kort i medier som förmedlar och bearbetar kunskap både om samhället och om användarna. Det är också texter som vi en närläsning avslöjar att pengar, identifiering och identiteter började flätas samman under en period som utmärktes av plastkort som medium. Det ID-kort som jag kvitterar ut från min bank 95 är således ett tidsdokument som berättar en historia om ekonomiseringen av vardagen, om bankifieringen av samhället, om hur löntagarna blev finanskonsumenter och om uppkomsten av ett system där privata företag fick förtroende att bli identifierade. Man skulle kunna säga att det valutafinansiella systemet styrde den politiska utvecklingen rätt så ovillkorligt, kan man väl sammanfatta det som. Och det är väl inte så mycket att diskutera om egentligen i det här läget faktiskt. Ja, mitt ID-kort, ja. Ja, ja, och israeliska lagstiftare eller parlamentsledamöter, de lämnar alltså underrättelser, tjänstuppgifter till Teheran alltså. Ja. Det är ju konstigt där. Det verkar konstigt allting där. Hur går det med det där Netanyahu och hans verksamhet där? Mm. Hur var det där med Epstein och Maxwell?
Ja, de jobbar visst åt Mossad, kommer det fram här nu på något vis lite grann. Ja. Och jag ser ungefär som Glenn Maxwells farsa gjorde på något vis. Alltså, han som startade någon vetenskapstidning, köpte in sig båda, va? Och lånade pengar av den där Hambro, tror jag. Jaha, just det, så var det, va? Ja. Hambro, familjen Hambro. De var väl inte, kände inte de familjen Wallenberg någon här? Ja, det gjorde de, va? Mm. Det fanns väl någon skandinavisk gren av den här Hambro-familjen också, var det inte så också? Ja, jag gjorde det nog, ja. Men det kanske inte spelar någon roll, jag vet inte det. Jag är inte säker, nej. Jaha, och när de här människorna i Ukraina sprang iväg med den här flaggan då och såna här grejer, då, så kommer Passi skriver in i bilden här, det här är ju någon dag sedan nu, men han skriver så här, alltså, att Ukraina vill se var ryssarna befinner sig, det är därför de har traskat iväg dit, mot Ryssland alltså. De vet inte var Ryssland ligger, eller vad fan menar han det här alltså. Det är något jävla spaningsföretag, och för att inte märka så sätter de upp en flagga. Ja, det är det där med pissegive alltså. Ja. Och ja, som sagt, ukrainska styrkor uppges i helgen har korsat floden Dnieper vid den befriade staden Cherson och reste en ukrainsk flagga på den östra sidan alltså. Det skriver den amerikanska tankesmedjan och otankesmedjan Institute for the Study of War, ISW, i en lägesrapport. Och det där är konstigt alltså. Ukrainska styrkor har alltså gått över floden Dnieper, men handlingen är mer symbolisk än början på en ny ukrainsk offensiv då, enligt Pasikivi. Och han tror att striderna i landet kan intensifieras när marken fryser alltså. Ja, som sagt, vi får väl se om de här legosoldaterna i faggorna där stannar kvar på platsen eller inte. Det är närmast det som är frågan, skulle jag säga. Men det är klart att, ja. Passagiv ser däremot Ukrainas agerande som ett led i en psykologisk krigföring och ett sätt då att se var ryssarna befinner sig alltså. Och jag tror att de utförde handlingen för att få bilder att sprida både till sig själva och för att öka stridsmoralen och till ryssarna för att visa att man är offensiva och avser befria hela landet, säger han till Svenska Dagbladet. Jag vet inte liksom vad ont karln har gjort som är tvungen att ställa upp på det här alltså. Ja, men lite komiskt är det i alla fall. Och ja, vi får väl hoppas att Ryssland kan hjälpa till att upplysa och ge svar på de här frågorna alltså. Det är väl så då. Och ja, det var en lite udda pryl det här med kungamiddagen där för de folkvalda. Det får man nog säga. Det är lite sådär anslaget av en tack- och avskedsföreställning. Till varje pris ska det hållas takt och ton. Ja. Vad kan det vara? Vad kan det vara som står på lut? Vilket håll rullar åt resten? Jag vet inte riktigt. Sedlighetspolisen i Iran läggs ner. Det är lite udda. Mm. Vem är det som har ställt till det Mellanöstern egentligen? Roten till det onda, vad var det där för någonting? Var det kolonialkrafter eller kolonialmakt? Var det Frankrike till exempel? Var han Sykes engelsman? Var Picot fransman? Diplomat, va? Ja. Vad hade han med armeniska folkmordet, eller vad jag kallar det för, att göra? Ja, det hade han. Det var jättekonstigt alltihopa. Det är jättekonstigt alltså. Och ja, jag vet inte. Kryptokraschen sänker svenskarnas pension och AP-fonderna inblandade. Det gläder mig mycket att de gamla bolagsjuristerna som Gunilla Urus och de här på fjärde AP-fonden kommer få på skallen innan det här är slut. Det tycker jag är roligt. Man ska säga, det är klart att det är ju tråkigt att folk så, men alltså, ja, ändå. Jag tycker ändå att det är bra att de kan visa att de kan ta det här nu som moraliska föredömen och faktiskt erkänna och så som de borde göra nu. Allt dumt de har gjort här i världen.
Det verkar bra. Ja, ja. Men ju mindre man är benägen att göra det, desto värre lär det bli. Va? Så tror jag det också. Det tror jag nog. Ja, det verkar inte så bra helt enkelt. Och nytt projekt för stridsflyg, Saab kan bli partner. Den här var ju lite rolig faktiskt, måste jag ju säga, den här artikeln i Dagens PS. Och har man missat då själva poängen med allting här i världen, då kanske det blir lite bra sådär. Men, och det där är ju liksom, ja, de här företagen det här handlar om alltså. Är det några företag där det finns svenskt inflytande redan innan kanske? Och jag, eller så att säga, Saab då kunde eventuellt, kan då eventuellt nämns också som en möjlig framtida samarbetspartner alltså. Och det här är ju liksom, ja, speciellt då. Japan har inte liksom, men de har ju varit axelmakt och sådär, så får man väl säga, men Mitsubishi Heavy Industries från Japan, BAE Systems från Storbritannien och Leonardo från Italien alltså. Men det där Leonardo, inte det där som var inblandade i det där valet i USA, det var det va? Ja, BAE Systems, men det är någonting, har inte det, sitter inte det ihop någonstans med Hägglunds där och Örnsköldsvik också? Ja. Jag är inte säker, men jag tror det är så alltså. Lite grann alltså. Och hur det ser ut bakom ett företag som kommer från det här Serafimer ordnade landet. Mm. Ja, det är vad det är alltså. Men det är klart att det är kul att Saab får vara med också. Det är roligt. Jättefint. Ja, ja, det kan man ju faktiskt tycka. Är speciellt. Ja, och som sagt, det här med barnprylen alltså. Mm. Det är speciellt. Jag ska göra en annan sak, eller jag kan säga så här, först ska jag säga så här att det här kniptången då utanför, eller vid Bachmut där, i den är stängd alltså nu. Mm. Och det är 30 000 ukrainska. Eller ja, det är 30 000 beväpnade människor där ska vi säga. Sen vad det är för någon typ av människor, det är nog väldigt svårt att säga skulle jag vilja påstå. Och de är omringade alltså. Nu är det bara en tidsfråga i den delen faktiskt. Och de får väl gräva ner sig ordentligt då, och det var det jag skulle komma till i den här meningen. Alltså det här med att gräva ner alltså. Hur mycket har det grävts egentligen här i världen? Man kan väl säga så här med avseende på malmbrytning och sådär, så har vi grävt några gånger under marken i det här landet. Det kan man ju tänka sig. Mm. Och det var ju trångt under Stockholm fick vi lära oss här förleden, och den här maskinen där som grävde den, borren där, den hade ju ingen sladd liksom. Måste ha rejält med diesel med sig då. Mm. Ja, det där är konstigt. Det är konstigt. Ja. Det är väldigt speciellt. Får man nog fan säga alltså. Ja, det är mycket speciellt alltså. Och ja, dumps och sådana här kommer ju massa sådana här prylar. Men jag är inte säker på att det är just de här dumpsen som är hela frågan alltså. Jag tror inte det. Jag tror det är mer och annat. Mm. Jaha, och... sedan vårens passkaos har väntetiderna minskat betydligt, men ett nytt problem har uppstått. Runt om i landet ligger 172 000 pass och väntar på att ägarna ska hämta ut dem, skriver SVT Nyheter Småland. Och om folk inte kommer att hämta ut dem blir helt enkelt tvungna att förstöra dem, säger Örjan Vass vid polisen i Kalmar. Ja. 172 000 människor. Mm. Vi sa det tidigare, tänk om det finns sådana här identiteter som inte representeras av de fysiska personer, utan det är så att säga fiktiva figurer i systemen som lever sitt eget fiktiva liv men ändå är kopplat till det här långa vi läste upp nyss här med ekonomi och de här grejerna. Det är liksom en slags bluffekonomi i den meningen för att hålla systemet igång, eftersom det är skuldmättat och käkar upp sig själv. Kan det vara så? De har liksom inget val. De måste.
Man kan väl säga, är det så att systemet överhuvudtaget kan bli skuldmättat, så är det definitivt att det är så. Så är det ju. Mm. Så vi kommer ner till den här svåra frågan där. Finns det ett tillväxtkrav som motiveras av att ja, det principiella värdet eller principalvärdet eller principvärdet kanske också duger. Är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, och det ska ju vara liksom ett likviditetsunderskott där. Som växer med tiden. Jag vet inte. Tillväxtkrav. Tillväxtmantra. Kan det vara så här alltså? Det är jättespeciellt ju. Att allting hänger ihop alltså. Det är ju konstigt alltså. Ja. Vad har Facebook och Google och de här gjort alltså? Som sagt, är det dit det här ska? Ja. Jag vet inte. Vi är lite gammaldags av oss ur en del perspektiv. Så vi tror vi liksom hela tiden har trott samma sak. Eller vi har trott samma sak hela tiden. Av någon anledning som vi kanske inte har redovisat fullt ut än. Men det kommer ju så småningom en all things in due time, säger man. Så tror jag det heter. Ja, mycket speciellt alltså. Mycket, mycket speciellt. Och man börjar komma fram till att det här historien med covid verkar ha konstgjort. Och rent av en bluff. Ja, vi vet ju inte det, men vi noterar ju att man säger det alltså. Och ja, det är mycket konstigt det här med Brasilien alltså. Det är ju bara närmsta dygnen det kommer hända. Och Ryssland gick ju på nu alltså i Ukraina. Vad säger Zelensky? Det här FTX då? Bankman Frider. Vad händer där egentligen? Det är ju väldigt tätt nu alltså, måste man ju säga. Det får man fan, det går inte att förneka alltså. Det går inte att förneka alltså. Faktiskt alltså. Och nu märker man då liksom konstatera att Ghislaine Maxwell verkar ha med underrättelsetjänsterna att göra. Och så vitt vi känner till så är det bara djupa staten som har bestämt hela tiden i Israel. Det säger ju alltså, i alla fall han som har fått uppdraget att bilda regeringen nu, han säger ju det. Det är ju konstigt. Och den djupa staten, jag vet inte. Finns det ens en möjlighet att inte koppla in telekom, infrastrukturfrågor och kraftförsörjning i den ekvationen? Jag tror inte det. Det ekvationssystemet måste innehålla de komponenterna. Ja, det där är ju väldigt, väldigt märkligt. Det måste man ju säga. Alltså, det är konstigt. Faktiskt. Ja, och det verkar som att Turkiet, den här bilden vi har gjort med de här fyra filurerna på, med den här globen som sjunker ihop som en jävla soufflé. Det verkar liksom komma, det verkar takta in här nu, ordentligt också. Ja, jag vet inte, kanske är något fel alltså, sådär. Ja, och de här underrättelsetjänsterna, vad är det för någonting egentligen? Märkligt alltså. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja. Och ja, det kommer allt närmare för varje sekund som går alltså. Och det är som sagt vad det är här nu. Och det kommer att bli som det ska. Och det gäller att vara kall. Och det gäller att inte springa på de här dumma grejerna. Man behöver inte liksom belysa sin obetänksamhet. Då har vi tillräckligt med belysning på att folk är obetänksamma. Man behöver skärpa till sig och undvika obetänksamhet nu. Och det är ingen annan än vi själva som kan göra det. Och ni gör det här fantastiskt. Ni är världens bästa internetpublik. Det är det. Men vi har också en uppgift och en roll att fylla. Som kräver att man engagerar sig i det här. Så är det. Med det, kära vänner, så får vi tacka för dagens lilla övning, så får vi se om vi hörs innan onsdag. Lyckas ju skjuta upp det hela tiden, jag märker inte det, det är bra gjort. Ja, i alla fall. En riktigt trevlig måndagkväll på er, så hörs vi senast onsdag. Hej!